Fyra soldater har slagit sig ner i stallet. De tjänstgör vid husarregementet K4 i Eksjö och bilden är tagen någon gång efter 1910. Inte bara husarerna höll sig med hästar. Hästen var starkt förknippad med alla svenska arméförband fram till 1950-talet. Den var föremål för gemensamma omsorger och var en föreningslänk mellan personal av alla kategorier. Den lärde såväl ryttare som kuskar att även under svåra fältövningsstrapatser sätta sig själva i sista hand. När husarregementet lades ner 1927 tog Ing 2 över kasernerna. De hade också hästar, om så i mindre antal. De hade bara användning för en av fem befintliga stallbyggnader. Stadens andra regemente, I-12, höll sig med egna hästar och stallar. Före andra världskriget var utbildningen av kuskar vid regementena inget större problem. En stor del av de värnpliktiga kom från landsbygden och hade vana vid att handskas med hästar. Efter kriget märktes det hur avhästningen inom lantbruket satt sina spår. Ing 2 avhästades slutgiltigt 1952. På I-12 såldes samtliga kvarvarande stamhästar den 16 juni 1959. Kvällen innan red en skara I-12-ryttare en sista avskedsgalopp på Ränneslätt. I Smålandstidningen beskrivs hur de en sista gång spränger över den anrika slätten och hur regementets hovslagare, rustmästare Björk, som siste man står och ser efter hästarna. En epok går i graven.